Vad tror ni skulle hända om en vit person i Sverige en dag sa att den föraktar svarta och att för var dag som går så orkar den inte med svarta människor? Svenska Dagbladet har gjort ett tre sidor långt idolporträtt av Bilan Osman kommunikatören på det skandalomsusade islamistiska studieförbundet Ibn Rushd som tidigare jobbat på Expo och är öppet anti-vit. Förutom att hon försvarar Iben Rushd genom diverse skandaler, som den i slutet av förra året när det kom fram att de har indoktrinerat barn med studiematerial som bland annat godkänner barnaga och innehåller antisemitiska konspirationsteorier, så har hon genom åren gjort ett antal intressanta uttalanden. I maj 2020 skrev hon ett inlägg på Facebook i samband med det här Black Lives Matter-spektaklet då den multikriminella narkomanen George Floyd hade dött, och det löd För var dag som går så pallar jag inte mer vita människor. Varför lyssnar ingen? Varför är vår existens inte mer än era, i bästa fall, woke-insikter? Varför är mitt liv, mina syskons liv, min mammas liv, mitt barns liv så beroende av er vithet? Varför har jag börjat känna ett förrapp för vitheten, vita och er oförmåga att skydda mig? Jag menar att Floyd kunde ha levt i vilken svensk stad som helst, men han hade ändå mördats under er likgiltighet. Jag har fortfarande inte kunnat hämta mig helt från det här genomsjuka inlägget. Precis alla element finns med. Den identitetspolitiska offerkoftan, hatet mot vita, antagandet att vita har en skyldighet att skydda henne på grund av sin hudfärg. För att inte nämna importen av den amerikanska konflikten mellan svarta och vita. Men trots det här uttalandet, som inkluderar öppet hat mot vita, och trots hennes yrke som går ut på att bagatellisera ett islamistiskt studieförbund så väljer Svenska Dagbladet att göra ett idolporträtt av henne. De tycker att det är en ypperlig idé att lyfta upp henne som en modig debattör i ett idolporträtt där hon återigen konstaterar att hon citat Var trött på vita och er oförmåga. Varför flyttar inte rasisten till Somalia då? där hon har sina rötter. Där slipper ju hon att störa sig på vita människor som hon föraktar så mycket. Framförallt, varför fortsätter gammel media att lyfta upp vithatande i kommunikatörer Vad är syftet? Jag ser fram emot kommande idolporträtt av någon debattör som har profilerat sig på ett förakt mot svarta. För det kommer väl? Det kommer väl?